Till Lucy Barfield. Min kära Lucy. Jag skrev den här sagan åt dig. Men när jag började på den hade det inte gått upp för mig att flickor växer fortare än böcker. Följden har blivit att du redan är för gammal för sagor. Och när den dagen kommer då boken äntligen är tryckt och inbunden är du ännu äldre. Men en gång kommer du att bli så gammal att du börjar läsa sagor igen. Då kan du ta ner den från hyllan, damma av den och tala om för mig vad du tycker om den. Jag är antagligen för dö för att höra och för gammal för att förstå ett ord av vad du säger då. Men jag kommer fortfarande att vara din tillgivne gudfar C.S. Lewis. Lucy tittar i ett klädskåp. Det var en gång fyra barn som hette Peter, Susan, Edmund och Lucy. Den här sagan handlar om något som hände dem under kriget, när de måste lämna London på grund av flyganfallen. De skickades iväg till en gammal professor, som bodde långt ute på landet, en och en halv mil från närmaste järnvägsstation, och tre kilometer från närmaste postkontor. Han hade ingen fru, och han bodde i ett mycket stort hus, tillsammans med sin hushållerska, som hette fru MacReady, och tre hembiträden. De hette Ivy, Margaret och Betty, men de är inte med i den här historien. Professorn var förfärligt gammal och hade yvigt vitt hår som växte ända ner i ansiktet på honom. Och de tyckte nästan genast om honom. Fast första kvällen när han kom ut för att ta emot dem på första trappan, såg han så konstigt ut att Lucy, som var den minsta av dem, blev lite rädd. Och Edmund, som var näst minst, blev full i skratt och måste låtsas att han snöt sig för att dölja det. Så snart de hade sagt godnatt till professorn och gått upp till sina röm första kvällen kom pojkarna in till flickorna för att prata om allt som hade hänt under dagen. Vi har haft jättetur, den saken är klar, sa Peter. Det här kommer att bli alla tiders. Gubben kommer att låta oss göra precis vad vi vill. Jag tycker han är hemskt rar, sa Susan. Äh, lägg av, sa Edmund, som var trött men försökte låtsas att han inte var det. Vilket alltid gjorde honom på dålig humör. Prata inte sådär. Hur då sådär? sa Susan. Förresten så borde du ligga för länge sedan. Precis som mamma, sa Edmund. Och förresten så är det inte du som bestämmer när jag ska gå och lägga mig. Gå och lägg dig själv. Tror ni inte det är bäst att vi går och lägger oss allihop? sa Lucy. De blir kanske arga om de hör att vi pratar. Det blir de visst inte, sa Peter. Jag kan svära på att ingen här i huset kommer att bry sig ett dugg om vad vi gör. Och förresten kan de inte höra oss. Det tar tio minuter minst att gå härifrån och till matsalen. Och det är massor av trappor och korridorer emellan. Vad var det där för ett ljud? sa Lucy plötsligt. Professorns hus var mycket större än något annat hus hon hade varit i. Och tanken på alla de långa korridorerna och raderna av dörrar som ledde till tomma rum gjorde henne lite kusligt emot. Sig. Det var ju bara en fågel din dumbom, sa Edmund. Det är en ugla, sa Peter. Här finns säkert miljoner fåglar. Nu tänker jag gå och lägga mig. Ska vi inte gå på upptäcktsfärd imorgon, va? Man kan hitta vad som helst på ett sånt här ställe. Såg ni bergen som vi får förbi på vägen hit? Och skogarna? Det kanske finns örnar där, och hjortar. Och hökar finns det alldeles säkert. Och grävlingar, sa Lucy. Och rävar, sa Edmund. Och kaniner, sa Susan. Men när morgonen kom öste regnet ner så att man inte kunde se vare sig bergen eller skogen eller ens bäcken i trädgården när man tittade ut genom fönstret. Typiskt att det ska regna, sa Edmund. De hade just ätit frukost tillsammans med professorn och satt nu i det rum som han hade gett dem att leka i. Ett långt rum en trappa upp. Lågt i tak och med två fönster på ena sidan och två fönster på den andra. Börja inte gnälla nu, Ed, sa Susan. Jag kan slå vad om att det klarnar om en timme eller så. Och till dess går det ingen nöd på oss. Här finns ju både radio och massor med böcker. Inte för mig, tack, sa Peter. Jag tänker undersöka huset. Det var alla med på. Och det var så äventyret började. Huset var ett sånt där hus som det inte tycks finnas något slut på. Det var fullt av oväntade saker. De första dörrarna de öppnade ledde bara in till tomma gästrum, precis som de hade väntat. Men snart kom de till ett mycket långt rum, fullt av tavlor. Och där hittade de en riktig riddarrustning. Och sen kom ett rum som gick helt i grönt och där det stod en harpa i ena hörnet. Och sen kom tre trappsteg ner och fem trappsteg upp. Och så stod de i en liten hall med en dörr som ledde ut till en balkong. Och efter det följde en hel rad rum med böcker från golv till tak. De flesta mycket gamla böcker och en del större än en kyrkbibel. Och strax efteråt kom de till ett rum som var alldeles tomt, så nära som på ett stort klädskåp. Ett sånt här klädskåp med spegel i dörren. Det fanns inte en enda sak till i hela rummet, utom en död spyfluga på fönsterbänken. Ingenting här, ingenting där, sa Peter. Och så tog de ut igen. Alla utom Lucy. Hon stannade, för hon tänkte att man ju alltid kunde försöka öppna dörren till klädskåpet, fast hon var nästan säker på att den var låst. Till hennes förvåning gick den genast upp och två malkulor ramlade ut. När hon tittade in såg hon en rad rockar och pälsar hänga där. Mest pälsar. Det fanns ingenting Lucy tyckte så mycket om som att lukta på och röra vid pälsverk. Hon klev genast in i skåpet och ålade sig in mellan pälsarna och borrade in ansiktet i de mjuka skinnen. Dörren lät hon stöpen förstås, för hon visste att det är mycket dumt att stänga in sig i skåp. Efter en stund trängde hon sig längre in och upptäckte att det hängde en rad pälsar till bakom den första. Det var nästan alldeles mörkt där inne. Hon sträckte ut armarna framför sig för att inte slå näsan i den bakre skåpväggen. Hon tog ett steg till och ett till och ett till. Hela tiden beredd att köra fingertopparna i träväggen. Men det kom ingen trävägg. Det här måste vara ett fantastiskt stort klädskåp, tänkte Lucy. Och så tog hon ett steg till och sköt undan de mjuka pälsverken för att få plats. Plötsligt märkte hon att något krasade under fötterna på henne. Undrar om det är malkulor igen, tänkte hon och böjde sig ner för att känna på det med händerna. Men istället för att känna det hårda, glatta trägolvet i skåpet kände hon något mjukt och smuligt och förfärligt kallt. Vad konstigt, sa hon och tog ett par steg till. I nästa ögonblick kände hon att det som strök mot hennes ansikte och händer inte längre var mjuka pälsar, utan någonting hårt och strävt. Ja, rent av stickigt. Det känns ju precis som trädgrenar, utbrast Lucy. Och så såg hon ett ljus, inte några decimeter längre fram där skåpets bakre vägg borde ha varit, utan långt borta. Någonting kallt och mjukt föll på henne. Med hänsyn gick det upp för henne att hon stod mitt i en skog och att det inte var dag utan natt. Det som krasade under hennes fötter var snö och stora snöflingor singlade ner genom luften. Lucy kände sig lite rädd men samtidigt också mycket nyfiken och äventyrslysten. Hon kastade en blick över axeln. Mellan de mörka trädstammarna såg hon fortfarande den öppna skåpdörren och uppfångade till och med en skymt av det tomma rummet som hon hade kommit ifrån. I rummet tycktes det fortfarande vara dagsljus. Jag kan ju alltid gå tillbaka ifall det blir otäckt, tänkte Lucy. Hon började gå, kras, kras, genom snön mot det där ljuset i skogen. Tio minuter senare var hon framme och såg att det var en lyktstolpe. Just som hon stod och tittade på den och undrade hur det kunde komma sig att det stod en lyktstolpe mitt i en skog och funderade på vad hon nu skulle göra hörde hon ljudet av trippande steg som kom närmare och närmare. Och strax därpå dök en mycket undlig varelse fram mellan träden och kom ut i lyktskenet. Han var bara lite större än Lucy. Och över huvudet höll han ett paraply som var alldeles vitt av snö. Från midjan uppåt såg han ut som en människa. Men hans ben var skapade som en gets med blank svart ragg, och Istället för fötter hade han getklövar. Han hade också svans, men det såg inte Lucy genast för den var prydligt upphängd över armen som höll paraplyet för att inte släpa i snön. Kring halsen hade han en röd yllehalsduk och han var ganska röd i ansiktet också. Det var ett underligt men vänligt litet ansikte med ett kort spetsigt skägg och krulligt hår. Och i hårfästet på vardera sidan om pannan stack två horn upp. I ena handen höll han, som sagt, ett paraply. I den andra hade han flera paket i brunt omslagspapper. Paketen och snön gjorde att han såg ut precis som om han hade varit ute och köpt julklappar. Det var en faun. Och när han fick syn på Lucy ryckte han till av förvåning så att han tappade alla sina paket. Kära hjärtanes då! Utbrast faunen.